ha. Bra charm och flickorna bra, men då fick jag syn på en liten typ som tuggade som en eremit. Tuggade på små små barn, det enda han kunde, trodde jag. Barnen bara skrek och de tjöt och gubben. Ja, han vet att äta barn varje dag kan inte vara bra, tänkte jag. Så därför så frågade jag väldigt skarpt: du måste vara jättestark, kunna tugga såna där utan minsta besvär. Kanske hans mat betyder nog mer. Kunde tugga det till beställa behovet av natt som började gälla när han såg ett barn. Så blev han lat och hamnade plötsligt i märkligen bak. Plötsligt fram sin balla pistol, började skjuta och samtidigt tjuta: du där, vad gör du här? Tänkte jag, det här var skumt. Jag hoppas jag inte sa något dumt, men innan jag visste ordet av så sa han plötsligt ett litet barn. Det där kunde aldrig vara bra, kanske han ville ha värmda barn. Han nekade dock och sa han var kock, föredrog att äta dem. Men när vi stod där och diskuterade och debatterade flög barnets gos och han blev röd som en ros. Så blev jag plötsligt en smal. När jag sprang där genom skogen så blev jag hastigt väldigt förtrogen med alla de kulor som for omkring mig. Vinden är i det snön kring Lindén. Bakom mig så hörs det skott. Vad som hände, det är ett minne blott. Thank you.
Om jag dör, snälla! Det är inte klokt.